Ja, välkomna. Det vi ska göra idag och eventuellt på onsdag om vi inte hinner med allting, det är att vi ska prata mellankod. Och vi ska prata treadresskod som är en speciell form av mellankod. Och en av orsakerna till att man har mellankod överhuvudtaget är för att ha någonting att jobba med optimering. Så vi kommer att prata optimering också. Optimeringssteg eller maskinoberoende optimering. Så vi ska se då hur vi kan jobba med treadresskod. Orsaken till att man överhuvudtaget har mellankod, vi har ju sett att det går att generera färdig målkod direkt i Bison-regler. Men vi vill då dels som sagt ha någonting bra att optimera, och sen är det också ett sätt att separera fronten och backen på kontrollen, att man genererar mellankod. I teorin skulle man nog kunna skicka det vidare till ett helt annat backend som genererar kod för en helt annan maskin. Man skulle kunna byta fronten också till ett helt annat källspråk, även om det kanske i praktiken inte är fullt så enkelt. När man tittar på sätt att representera program. När en kompilator jobbar med ett program så källkoden, tokenströmmen som kommer ut ur skannen, träden som parsen kanske genererar, mellankoden och sen även den färdiga genererade koden. Det är samma program alltihopa, det är sätt att representera samma program. Men bland sätten då, så har ju träd. Så att om man har 1, 2, 3 plus gånger, nu är det här inte ett träd kan man tycka, det där är ju postfixkod. Men postfixkoden är ju ett linjariserat träd. Det går att utifrån postfixkoden rita upp trädet. Vi ser till exempel att plusset här, ja, det hör ihop med 2 och 3. Och det ger ett resultat, och gångeroperatorn här hör ihop med dels den och sen 1. Alltså. Vi ser att det här motsvarar trädet som ser ut på det viset. Och det går att jobba med träden i sig som mellankod, men det är lite svårjobbat att hålla på med de här strukturerna. Ja, dels kan vi börja med postfixkod. Ja, ser ni någon uppenbar optimering i det här trädet att man kan ta bort? Ja, gånger 1 kan vi ju ta bort. I trädet så är det hyfsat lätt att ta bort det, men här i postfixkoden så är det lite värre. Att se att överhuvudtaget den här gånger operationen hör ihop med att man måste nästan bygga trädet först för att kunna göra det. Och har vi, ja, den här kan man ju egentligen optimera bort alltihop och räkna ut det för det är uttryckt. Men hade vi haft en variabel där så hade det varit svårt. Men sen finns ju saker i trädet här som optimeraren skulle vilja jobba med och som inte finns med alls i trädet. Till exempel, om vi ska generera det här, generera körbar kod utav det här, så är det förmodligen så att det finns ingen färdig operation för gånger och plus. Alltså maskinkodsinstruktion för kombinerad gånger och plus. Så att det här får man dela upp i flera steg. Någonting i stilen temp-variabel är lika med 2 plus 3. Och sen resultatet blir då 1 gånger temp, om vi inte har gjort optimeringen. Så ni ser att temporärvariabler som man kanske skulle vilja jobba med, återanvända om man har samma deluttryck i två olika temporärvariabler. Det syns överhuvudtaget inte i trädet. Så där kommer vi att se att treadresskoden faktiskt visar de där sakerna. På ett sätt som gör att optimeraren kan se dem och även sen ta bort dem. Så låt oss titta lite på treadresskod och hur den är uppbyggd. Ja, det är någonting med tre adresser i alla fall.
går man lite i förväg, så om det där är en adress till resultatet och det där är två variabler kan vi tänka oss, då skulle man kunna ha tre adresser till tre variabler, 1, 2, 3. Och ja, det är ungefär det som är en tredjedelskod. Om vi tar ett litet exempel, x plus y gånger z, det är ett uttryck vi ska räkna ut. Och ritar vi upp trädet då, så blir det förstås så här någonting. X plus y gånger z. Och som vi sa då, vi har ingen plus-googling-instruktion i maskinkoden på de flesta processorer, så att vi får börja med att räkna ut det här och så får vi lagra det i en temporär variabel, låt oss kalla det tempet. Och sen räknar vi ut resultatet x plus tempet och lägger den i en annan variabel. För att kunna jobba vidare med uttrycket så behöver vi lägga det någonstans. Till exempel om vi ska jämföra det med något annat. Så vi hittar på variabel temp 2. Och hur ser då treadresskoden ut för detta träd? Temp 1 är lika med y gånger z. Och sen temp 2 är lika med x plus temp 1. Tre stycken adresser eller tre variabler på varje ställe. Ja, det är, i treadresskod så är det maximalt tre stycken. Vi kan ha mera instruktioner eller fler typer av instruktioner. Vi kan till exempel ha, om vi har en binär operator, alltså en som bara tar en operand, så kan man göra sånt som temp 3 är lika med minus x. Då är det bara två adresser. Och vi kan även, om vi har hoppinstruktioner i treadresskod, så kan vi göra sånt här, go to label 1. Då är det bara en adress. Och eftersom vi kan ha labeln med, så kan vi ha instruktioner av typen if x är mindre än y, go to label 2. Då har vi fortfarande tre adresser. Två stycken variabler ska jag jämföra. Och sen en label, en minnesadress vi ska hoppa till. Och generaliserar vi lite från de här exemplen, så kan vi ju då ha andra operatorer, operator, till exempel plus, minus och så vidare. Och har vi så många fler än en enda binär operator, då bara den. Och samma sak här då. Vi kan ha lika med, vi kan ha större än eller mindre än, större än eller lika med. Och så vidare. Vi behöver ha ett sätt att hantera procedurer. Så om man har ett funktionsanrop
låt oss kalla det att vi anropar funktionen P, eller proceduren P, med några stycken parametrar på det här viset. Så det här går att göra i 3DS-kod, inser du. 1, 2, 3, 4 stycken parametrar, eller 4 stycken adresser. Så i 3DS-kod så översätter vi till param x för att tala om att ja, vi har en parameter x. Den ska överföras. Vi har en annan parameter y som ska överföras. Och vi har en parameter z som ska överföras. Och kan vi ju nämna att är det här ett uttryck z plus w, då får vi börja med att beräkna det uttrycket, lägga det i en tempvariabel och sen får vi skriva param temp 4 då det, den temporära variabeln heter. Och sen call proceduren P med tre parametrar. Så här är tre adresskod. Och ytterligare några fler treadressinstruktioner som vi kommer att se och i en del fall använda också. X är lika med y klammer z. Att om vi har en array y och index z, det betyder alltså att hämta elementet på en plats i array, lägga in det som kontvariant. Även motsatsen att lägga in någonting i en array, x klammer y som klammer i en z. Ja, då tar vi alltså värdet z och lägger i position y eller x. Och vi har lite pekarinstruktioner också. Vill vi ha adressen till variabeln y? Ja, då har man en operation som gör det. Och det här är, ja, vi har ju två adresser att jobba med. Variabeln y och målvariabeln x. För de här så behöver vi tre. Och sen, om man ska följa en pekare, ja, då kan man göra dels så här. Det vill säga hämta det som ligger där pekaren i pekar och lägg det i variabeln x. Och även motsatsen, stjärna x är lika med y. Följ pekaren x, nu är det x som är pekaren, lite där pekar, och lägg dit y, eller kopiera dit. Jag vill säga nu att den här treadresskoden som man jobbar med, det är inte så att den lagras i form av text på det viset som vi har sett här. Det vore ju rätt dumt att generera kod som till exempel ser ut sådär. Men då skulle man ju få, för att jobba vidare med denna mellankod, så skulle man få börja om med en scanner som scannar en parser som bygger upp parserresultatet och så vidare. Utan det man gör är att man har någon form av intern representation. Säg att det är en array av poster. Där den första platsen är en instruktionskod. Multiplikation till exempel. Och sen temp 1, y och z. Då har vi de operanderna som man ska jobba med till den instruktionskoden. Och det här är då en heltalskod av något slag. Det här är ett variabelnummer kanske ungefär på samma sätt som vi har i 2.9-programmet. Och de där står också. Och sen om man jobbar vidare med nästa då, så t2 blir x plus t1. Har vi, vill vi prova den där,
en mindre my. Låt oss kalla det if less than. Och så har vi x och y och label 2 här. Så att det är en riktig lättjobbad tabellrepresentation, det är en text. Vi ska ta ett litet exempel då, så jag får sudda ut det här om det inte är några frågor på. Vi börjar med tilldelningen A är lika med, och sen tar vi B gånger minus C plus B gånger minus C. Det är möjligt att vi hade det här som exempel i någon, när vi pratade om daggar, för ni känner kanske igen eller ser att det här är samma uttryck, B gånger minus C. I alla fall, det blir ett träd av det hela. A är lika med de där två plussarna. Och så har vi gånger B gånger minus C. B gånger minus C. Vi kan ju göra den där gången. Det där är trädet. Och vi såg också att för att kunna göra 3D-skål så behöver en del temporärvarianer. Och ett smidigt sätt att hitta alla temporärvarianer, det är att bara säga att ja, varje sån här intern nod är ett delresultat. Så varje intern nod i trädet får en temporärvariabel som vi lagrar mellan resultaten. Så till exempel kan vi då säga att ja, här har vi T1, temporär variabel 1, temporär variabel 2. Här har vi T3, T4, T5, och om vi inte är för smarta och börjar optimera det nu, så T6. Och så gör vi 3D-skål. Då får vi inte börja med A lika med T6 eller något sånt, för den är ju inte beräknad. Så vi måste börja nerifrån trädet. T1 är lika med minus C. T2 är lika med B gånger T1. T3 är lika med minus C igen. T4 är lika med B gånger T1. Och då kan man ju tycka redan här att ja, om vi ska optimera så är det förstås så att här ser vi att det står minus C där och minus C där. Det står B gånger T1 där och B gånger T1 där. Självklart kan vi ta bort en del av dem där. Men innan man kan göra det som vi kommer att se, så kommer vi behöva ha lite bättre koll på vad som händer. Till exempel, när man kommer hit, om man då vill återanvända T1 istället för att göra T3 som innehåller samma sak. Och då måste man verkligen vara säker på att C inte har ändrats. För i så fall blir det ett helt annat värde. Så vi måste göra det vi kommer att kalla dataflödesanalys och kolla att det inte har kommit ett nytt värde i C. Ja, T5 så.
är som vi ser i trädet lika med T2 plus T4. Och T6 är lika med T6 är det, ja, det där var lite fort. Det hade jag faktiskt inte med här i utskrift. Ja, A är lika med T6. Ja, beroende på hur man genererar koden så kan man faktiskt redan i kodgenereringen skippa just det där steget. Har man byggt upp ett sånt där träd, ett syntaxträd, fysiskt med pekare i en dator, ja, då går det att rekursera sig igenom det här och generera sådana här kod. Alternativt så kan man generera det direkt i Parser. Direkt i till exempel Bisons regler. Så låt oss titta lite på generering av treadresskod. Då utgår vi då från någon form av syntaxstyrd översättning, antingen ett översättningsschema med semantiska aktioner eller en syntaxstyrd definition med semantiska regler. Då tar vi varianten med semantiska regler. Ja, då kan man ha då har man en tabell på det här viset med produktioner och semantiska regler. Varje produktion har ihop med en semantisk regel. Och till exempel då, om jag har expression, ett uttryck, som kan vara ett uttryck, och då ska vara expression 1, plus ett annat uttryck, expression 2. Ja, då ser vi ju att för att generera den koden. Om vi jämför med vårt exempel så har vi två saker som behövs för att plus. Dels har vi själva plusinstruktionen som tar sina argument från underträden på det här viset. Och dessutom behöver vi en sak till. Vi behöver den här målvariabeln där vi lägger resultatet. T2 och T4 kan vi få från träden här under, men T5 måste vi hitta på och lägga dit. Så en sak man kan göra då är att jobba med, kommer ihåg, attribut, värden som man kan associera med underna trädet. Och då kan vi ju säga då att det här är resultat, attributet som vi helt enkelt är den temporärvariabeln där vi lägger resultatet. Och sen behöver vi kol också. Och kolen som genereras, ja, det är helt enkelt treadresskod. Och hur skapar man treadresskod för plusinstruktion? Ja, det är ju själva den här instruktionen som är plusinstruktionen. Men koden för som ligger i den här noden ska egentligen vara koden för hela trädet under. Och då är det ju, ta all koden här för att räkna ut T2. Ta all koden där för att räkna ut T4. Det vill säga den snutten och den snutten. Lägg på koden för att plussa ihop dem där. Så att koden här, det är nu allt det där. Och ska jag skriva en semantisk regel för det här så blir det någonting i stil med det här. Expression.resultat. Ja, jag behöver hitta på den där variabeln T5. Om vi antar alltså att vi gör det här i de semantiska reglerna. Vi har inte byggt trädet och dekorerat den variabelnamnet här. Utan än så länge så är det fortfarande i parsen. Ja. Jag hittar på en funktion som heter makeNewTemp här som ger oss ett nytt variabelnamn. Och det blir ju resultatet som värdet var det här ska lägga sig.
temporär 5 vad vi kallar den. Och sen ska vi ha lite kol. Expert.kol. Och vad var det vi sa? Jo, vi tar all kolen från det vänstra subträdet. Och den finns ju här. All kolen från det högra subträdet, den finns där. Lägger dem efter varandra som vi gjorde där. Och sen hakar vi på en instruktion till den. Då har vi all kolen för att den räknar hela vägen till T5. Så expressions kod är lika med expression 1s kod. Expression 1.kod. Konkatenera med, jag använder plus här för det. Plus expression 2.kod. Plus att vi ska lägga dit den där sista instruktionen. Så att, då hittar jag på lite instruktionssyntax här. Instruktion plus. Och vad är det? Nej, jag vet inte så mycket. Det är chansat. Jag genererar en instruktion som är, ja, vad är det för något? T5, ja, det var den vi just hittade på. Det vill säga expert1.k är lika med. Och så hämtar vi då, och varifrån får vi T2? Och det är resultatet av det här första subträdet. Det vill säga expert1.resultat. Och så plussar vi ihop det med T4 som är resultatet av det här subträdet. Det vill säga expert2.resultat. Så. Men oavsett om man alltså vill göra det direkt i börsen eller att man bygger trädet först, så idén är det då att man ska ta resultatet från det här trädet, man ska ta resultatet från det där trädet. Då har man det i två stycken variabler och sen så plussar man ihop dem och lägger resultatet i en ny variabel som man hittar på bara för att ta någonstans och lägga resultatet. I alla fall, nu har ni sett treadresskod, så att när vi börjar jobba med optimering så jobbar vi på den här nivån, inte på träden eller på den genererade maskinkoden eller så, utan vi, det här är det optimeraren ska jobba med. Då ska vi gå över på optimeringen. Och det finns ju maskinberoende optimering också. Även om vi nu tittar på maskinoberoende optimering. Till exempel sånt som att gånger 1. Ja, det kan man ta bort. Det är maskinoberoende optimering. För det ska vara en väldigt konstig process som inte blir snabbare om man tar bort multiplikation med 1 som är onödig. Medan däremot maskinberoende optimering, ja, då beror det helt och hållet på den process som man jobbar med. Vad den har för register och sådana saker. Och exakt vilka maskininstruktioner den har. Men koloptimering. Låt oss först prata om vad optimering överhuvudtaget är för någonting. Det är ju inte egentligen att göra koden optimal, det bästa möjliga, utan man vill stuva om den så att den fortfarande ger precis samma resultat, men så att den blir, ja, idealfallet snabbare och mindre.
Men ibland så är det en avvägning där, ska den bli snabbare eller ska den bli mindre. Och om man börjar med något som vi kan kalla handoptimering, då är det man själv som programmerare som sitter och jobbar. Och ett exempel här. Kan ni läsa? Ja, vad är det som händer här? Man har en array, A, och så ska man jobba sig igenom den och göra någonting med varje element. Och som ni vet, en for loop i C är ekvivalent med en while loop. Man får flytta runt uppräkningar av variabler och villkor lite grann. Och den där forloopen som går igenom alla elementen, den kan man göra om till att jobba med pekare istället. I originalloopen där uppe i början, då tittar man på varje element, A, I, och sen låter man variabeln I gå från 0 till N minus 1. När det blir N så hoppar man ur. Ett alternativt sätt till det, det är att jobba med pekare. Vi sätter en pekare P till att peka på det första elementet i det. Sen tar vi en annan pekare P, eller vad heter den? After heter den. Och sätter den och pekar inte på sista elementet utan på en plats precis efter det. Och sen i den här loopen så istället för att jobba med en heltalsvariabel I och sen använda arrayindexering, så stegar vi fram pekaren, ett steg i varje loop, följer den för att få tag i det intressanta elementet och stannar när den pekaren till sist har kommit hela vägen dit och blir lika bra ofta. Vad som har gjort det här? Det är inte lika vanligt nu för tiden, det är mer omgångsfull. Och vad är det man har velat vinna här? Jo, det är att det ska gå lite snabbare här. För att istället för att jobba med helhetsvariabeln och sen, ni vet hur indexering av en array går till. Ja, vi börjar på A och sen ska vi gå I steg framåt. Vi tar A plus 3 och kommer vi dit. Och eftersom vi ska jobba med minnesadresser, ja, om det är heltal så kanske varje heltal är 4 byte stort. Då får vi göra 4 gånger 3 lika med 12 innan vi adderar till adressen. Det blir lite mer jobb. Till skillnad från här där vi bara har en pekare och vi behöver aldrig göra någon multiplikation. Så tanken är att det ska gå lite snabbare. Gör det. Inte märkbart. För det första så är det så lite så det är försumbart. Den här ansträngningen man har gjort här för att hålla på och göra om koden på det. För att inte tala om risken att man har gjort fel någonstans. Är normalt inte värt besväret. Och dessutom är det så att kompilatorn vet ju också hur en forloop funkar. Och en modern kompilator kan ofta optimera den till att ha någonting i den här stilen. Om det verkligen är snabbare. Det kan till och med vara så att kompilatorn har jättesmarta sätt att optimera forloopen. Så att när den ser den här konstellationen här nere så känner den inte igen den som en forloop. Kan inte göra sig en jättesmart optimering. Och så visar det sig att den där handoptimerade koden här nere faktiskt blir långsammare. Så det här är ett exempel på en optimering som man som programmerare normalt i alla fall ska undvika. Det finns, ibland så brukar man ta upp 2 stycken regler för handoptimering. Den första är låt bli. Och den andra för experter är låt bli än så länge. Det vill säga, normalt ska man inte göra alls. Och
i de få fall man faktiskt ska göra det, då ska man vänta tills man faktiskt vet att det behövs. Och hur vet man att det behövs? Och det är när man har provkört programmet och ser att det går för långsamt. Och att man har mätt tiden för den här loopen och ser att det är just här som det tar tid. För det är inte ovanligt att människor sitter och optimerar lite i programmet och så visar det sig att där tillbringar programmet 1% av tiden. Så att hur mycket man jobbar med det så är det väldigt lite förbättring. Så att man kan väl säga som så här, den här typen av optimering kan man lämna till kompilatorn. Det finns normalt flaggor man kan slå på i kompilatorn så att den optimerar. Däremot finns det andra optimeringar eller förbättringar av koden som man kan göra som programmerare och som kan ge ett betydligt bättre resultat. Och har ni något exempel? Någonting som kompilatorn kanske inte är lika bra på att fixa som, eller som kompilatorn har väldigt svårt att fixa. Det är en sak att låta bli alla på hypen och halvåk då man kan ha en vanlig variabel. Jag tänkte på en annan sak. Jag har ju gått datastrukturkurser och vet det här med tidskomplexitet. Jag bygger en länkad lista, går igenom den ett antal gånger och har kvadratisk tidskomplexitet på mitt program. Så byter jag ut den länkade listan mot en hashtabell. Varje uppslagning går nästan direkt. I alla fall en konstant tid nästan. Och om man gör det ett antal gånger så kanske jag håller ihjäl tidskomplexiteten i programmet istället för kvadratisk. Och så ändras körtiden från 1000 år till några sekunder. Det kan man göra som programmerare. Där ser man ju att ja, här behövs en förbättring när man har provkört. Medan kompilatorn har väldigt svårt att i sitt optimeringssteg byta ut min länkade lista mot en hashtabell. Det är inte så lätt för kompilatorn. Så den där typen av optimering är oftast fel, ska man säga, att göra som optimering. Medan byte av datastrukturer, byte av algoritmer, det kan man göra. Men igen då så ska man ju veta att det behövs också. Kan man veta i förväg, men ibland måste man alltså provköra även sådana saker och se att det behövs. Så en del saker kan programmeraren göra bättre, en del saker kan kompilatorn göra bättre. Och sen finns det också saker som kompilatorn kan göra men som jag som programmerare inte alls kan göra. Till exempel instruktionsval för en viss processor. Om jag sitter och skriver i C, ja, då går inte det för mig att välja instruktioner. Det görs ju i kodgeneratorn. Det måste jag lämna. Då ska vi lämna handoptimering och gå in och titta på optimeringssteget i kompilator och, eller i optimeraren. Och det första vi ska titta på är något som kallas en flödesgraf. Och i samband med det något som jag kallar för basic blocks, grundblock eller så kallat på svenska. Och om vi har ett litet program, tot är lika med 0. Får i är lika med 0 så länge som i är mindre än 10. I plus plus. Tot är lika med tot plus i. Och sen print tot. Det är uppenbarligen ett C-liknande språk. Om vi nu genererar treadresskod för det här, hur kommer det att se ut? Ja, tot är lika med 0, blir tot är lika med 0. Sen i är lika med 0. Sen
kommer ni ihåg hur for-loopen funkar? Det här är initiering och sen början av loopen är egentligen testen. Och där har vi då en label. Låt oss kalla den L3 verkar det inte här till exempel. Ja, får vi har haft lite kod innan. L3. Och hur ser villkoret ut egentligen? Jo, det är om det där inte är sant, då ska vi hoppa ur. Så om i är större än eller lika med 10, det är motsatsen till mindre, så ska vi hoppa till något som heter L8. Det är här igen någonstans. Vad är det första vi gör i loopen? Jo, det är den där, toten lika med tot plus i. Det går ju att göra en treadressinstruktion för det, så att vi bryr oss inte om att göra någon temporär variabel för det här, så vi kopierar den vidare dit. Och sen har vi i är lika 9%. Jag hade ingen plus plus instruktion när jag gick igenom treadresskoden förut. Det går att tänka sig att man har sånt. Nu gör vi så där istället. Och vad är det man gör sist i loopen? Jo, det är den där uppräkningen som sagt. Och sen då, på slutet, så står det go to L3. Det går jag tillbaka. Och om man kommer till slutet här, ja, nu är det L8. Låt mig flytta upp den lite bit. Och vad är det vi ska göra där? Jo, paramtot, det var för att skicka resultatet till en funktion. Och så call funktionen print, komma en parameter. Så, det stämmer. Jag tror det. I är lika 9% var inte med på min utskrift här. Känner vi ganska säkert vad det ska vara. Ja, om vi nu tittar på flödet här. Vi har ju ett par hopp. Dels har vi det här hoppet från L3, eller från go to L3 dit. Vi kan liksom hoppa tillbaka dit. Alltid. Och sen har vi ett hopp. Ett villkorligt hopp därifrån och dit. Och om vi tittar på vilka kodsnuttar är det som kommer att köras oavbrutet av. Ja, jag kan inte säga att hela den här biten, om vi försökte det, kan den där köras oavbrutet alltid? Ja, om vi börjar här i början så kommer den där att köras och den där och köras och den där och köras. Och sen kan vi hoppa ut antingen dit eller dit. Men vi kan också få ett hopp mitt in igen. Så att om vi ska vara säkra på att man alltid kör den, den och den. Och då stämmer inte det, för att ibland kör vi bara den där. Så att sammanhängande kod som garanterat körs utan några hopp, vare sig in eller ut, det är till att börja med det där. Och sen, den här raden, och den är också kod som garanterat körs. Det är ju liksom bara en instruktion. Vi kan hoppa in antingen där, eller så kan vi komma ovanifrån. Och sen hoppar vi ut antingen till L8, eller om I var mindre än 10, så går vi vidare till raden efter. Och det där är vad som är ett basic block. Kod som inte har några hopp, vare sig ut eller in. Så att när sen optimeraren ska jobba med det här, så ser man att ja, först körs den och sen körs den. Det blir inga konstiga hopp vare sig ut eller in, utan jag vet att först körs den och sen körs den. Så det är ett basic block. Och över rasten så kan ni ju bygga färdigt här, analysera vilka ytterligare basic block som finns. Det är inte så svårt. Upp och vänster.